Säsongens första match med Storvreta avklarad, kan du berätta lite? Ja, det var en bra första fight mot Zürich, heter de. 10-5 vinst, hyfsat stabilt ändå. Det var mycket, mycket upp och ner, kändes som det var en klassisk försäsongsfight. Mycket, mycket studs och sådär och lite osäkerhet i timing i försvarsspel och med boll och klubba, men ja, överlag godkänt. De målade tidigt, men sen tog ni tag i det? Ja, jag fick en tidig start där. Tufft, tufft nollat läge, men sen så trappade vi igång. Vi hade en het första femma idag som gjorde många kassar, så att det rullade på. För egen del, hur rankar du din insats? Försäsongstermer en 5 av 10. Det är varken positivt eller negativt. Det var väl hyfsat tryggt i försvarsspelet, men ja, lite gles framåt, men det kommer. Hur tycker du annars du kommit in i laget? Ja, men bra tycker jag ändå. Jag var här nu i 2 månader, så att tränade på bra med laget och sköna grabbar, så att det är inga konstigheter. Och taktiken? Ja, det är lite ovanligt. Vi pressar inte lika högt i år, men det kommer väl. Får se om vi drar framåt nu på säsongen. Och hur känns det att bo i Uppsala? Ja, men det känns kul. Det är ganska likt Umeå liksom, storleksmässigt och sådär. Så att köpt lägenhet och ja, trivs bra, så att inga konstigheter där. Och nu är det bara att köta på med fys? Ja, det är bara att gnugga på nu. Det är ett tag kvar innan säsongen drar igång, så att det är bara att köra på.